Jag heter Åke Svensson, vd för Teknikföretagen, har blivit utmanad av Martin Lundstedt på Scania och Johan Söderström på ABB i att hälla en vatten med is över mig. Jag antar utmaningen. Forskning är en viktig sak. Vi gör det vi gör tillsammans med våra fackliga motparter. Därför utmanar jag i min tur Anders Färbe på IF Metall, Cecilia Fahlberg på Unionen och Ulf Bengtsson på Sveriges Ingenjörer. Kom igen, nu häller vi!